jag tror att jag brukar fundera på det ibland, ifall det inte jag hade börjat spela musik, vad tusen som hade hänt då. För jag hörde till de allra värsta. För man måste ha någonting, alltså, som i sig i skolan så här, och utbildning, och det är klart att det upptar en del av den tid man har till förfogande. Fast jag tror man måste ha någonting som man själv har och känner inom sig. Det är värdefullt. Det kan vara litteratur eller vad som helst, sport, musik, men alltså det blir ofta så att för många känner som fritiden blir menlös för om de bara hänger bort den. Eller vad man ska säga. Tider inne bort, det ska kunna göra så mycket mer värdefullt på den tiden som de bara sitter och tittar på video och trycker det och så vidare. Härligt. Även om det kan vara roligt det också. Härligt. Okej, supa, det är väl inte det värsta liksom. Det värsta är den här jäkla... Inte idsiga bryr mig. Hela föreningslivet då, som erbjuder en mängd arrangemang och... Ja, det är ju det att vi tycker inte att vi har haft någon riktig tillhörighet där. Det finns ju då alldeles allt det här, men att det har liksom känts alldeles för serverat. Det är som... Ja, man tar som avstånd tack vare det, va. Jag tycker att man får mer energi för att man försöker... Jag ska säga, hitta på något eget.